Hej! Mitt namn är Björn Blixt och idag så ska vi köra våran Bison 11 000 skotare där vi har monterat det här Jobo ST35 skördaggregatet på i kranspetsen. När man ska bygga om maskinen ifrån en skördare till en skotare så lossar man de här karbinhakarna med slangarna. Så. Sen har vi även snabbkopplingar här. Då har vi en till elen och två till hydrauliken. Sen bör man lossa slangarna till tilten samt byta aggregatet till gripen. Här ser ni hur vi har monterat knappsatserna på spakarna samt displayen till aggregatet. När man då gör om det till skotare igen så låter man denna displayen sitta kvar. Man kan även låta knappsatserna sitta kvar, men det kan vara lite skönare att ta loss dem med de här skruvarna och lägga knappsatserna ner till sidan. Till skillnad ifrån våran Kraman 660 så behöver man då montera en extra ventil här för att få ut oljan till aggregatet. Aggregatet är konstruerat för det flödet som maskinen ger i standard.